God dag och varmt välkomna till Scania Quiz Trophy 2022. Jag som har fått den stora äran att vara programledare här heter Ola Selmén och i vanliga fall så jobbar jag med morgonradio och har också gjort tv-program som Gissa låten, Upp till bevis, Sommarlovsmorgon och ett litet avslappningsprogram för hela familjen. Någon slags fredagsmys, en visuell sömntablett som man liksom tuggar i sig på fredagen för att känna lugnet inför helgen. Ett program som heter Amigo Grande. Jon, har du tittat mycket på tv-programmet Amigo Grande? Ja, det har jag faktiskt gjort. Det är riktigt fredagsmys faktiskt. Ja, verkligen. Alltså, det var ju ett väldigt så sävligt och försiktigt program. Tror du vi behöver öka takten lite här så att inte finalisterna somnar till bakom pultarna? Ja, jag skulle faktiskt vilja säga lite högre tempo. Det är full fart framåt som en vanlig Scania. Jajamän. Det är så exakt vi jobbar. Ja. Alltså, mina egna Scania-kunskaper är tämligen låga, men jag har faktiskt försökt backa runt hörn med ett sånt gott dubbelsläp under yrkes-SM i Malmö. Hade gärna gått in på exakt hur det gick, men på grund av tidsbrist och att det kan vara barn som kollar på detta så kanske vi ska släppa resultatet. Men man undrar ju, kan du köra lastbil, Jon? Ja, det kan jag faktiskt göra. Jag kan köra lastbil. Alltså, nu är det alltså Scania Quiz Trophy här idag. Vad är det här för en tävling egentligen? Ja, det här är ju en tävling som startade i juni 2020 och det handlar om att insidan räknas. Den är väldigt viktig. Underhåll, service och reparationer är väldigt viktigt. Och som förare och ägare kan man ju göra en stor skillnad om man har lite kontroll på liksom fordonet och hur det faktiskt fungerar. Det bidrar till transportuppdraget, lönsamheten naturligtvis. Så det är väldigt viktiga saker. Har du dragit kvällens tre finalister och wildcardet ur din servicemarknadsdirektör Tombola? Eller hur har det gått till? Ja, precis så. Nej, vi har naturligtvis tävlat. Vi har tävlat fram. Vi hade 9 stycken delfinalister. Och i 3 delfinaler så har vi tagit ut 3 finalister till idag. Men förutom det, för att göra det lite mer spännande, så har vi också tagit fram ett wildcard. Underbart. Hur många var det som tävlade från början? Det var faktiskt över 4266 deltagare. Är vi sugna på att dra igång finalen? Mycket, mycket. Snacka om du. Det var ju många som trodde att OS i Peking skulle bli årets tävling, men de hade fel. För nu står vi ju här i Scania Quiz Trophy. Här kommer de tävlande. Vår första finalist heter Patrik Duché. Han driver eget åkeri Duché Transport AB där han och dottern Sofie håller på med skogstransporter. Kvällens andra tävlande, han heter Erik Engvall. Och han kommer ifrån Mandu Diao City, Borlänge. Och håller på Brage i fotboll. Tredje finalisten kommer från Lapplands Kap Horn. Glommers Träsk, han heter Mattias Wikberg. Och han har alla miltidningar sedan tidigt 80-tal i sina gömmor. Där vill man ju lägga ett bud. Alla goda ting är ju 3, förutom i den här finalen. Här har vi nämligen en fjärde deltagare också, ett wildcard. Hon heter Klara Blank och hon kör för Niva Entreprenad och Höglyftare AB. Då har vi alla 4 finalisterna här. Jon, är det liksom, man kan nästan ta på stämningen här. Nu är det. Nu, man känner det. Det verkligen känns. Det är nervöst. Patrik, är du nervös överhuvudtaget? Nej, inte det minsta. Du är cool, lugn. Ja. Är du så en riktig vinnarskalle? Ja, men det är jag nog. Ja. Går jag in för någon så är det att vinna, såklart. Ja. Har det varit mycket psykningar och så i gruppen här på... Nej, inte alls. Säger han med ett snett leende i mungipan. Du kommer ju från Väse i Värmland. Om man har en halvdag ledig i lastbilshytten och man kör kanske till Väse då, vad ska man inte missa när man är på plats? Ja, det är inte så mycket du behöver ske egentligen, utan du bara kör förbi i full fart. Ja. Erik, Mandu Diao City Borlänge, gillar du Mandu Diao? Ja, men det funkar absolut. Vilken är favoritlåten? Ja, men det är nog Dance With Somebody. Ja. Erik, vilka är dina styrkor i denna final, tror du? Nej, men det är nog
mycket som har fastnat som ligger någonstans bak i huvudet som jag hoppas att ni tar av idag. Ja, då hoppas vi att det går bra för dig. Mattias Wikberg, du har alla miltidningar sen 80-talet om jag har koll på läget. Men också alla, alltså, även de här trailer-magasinen. Mm. Hur många tidningar har du egentligen? Ja, jag har ingen aning om. Alldeles för många. Och sen har vi då också Klara Blank längst ut som ska utmana de här karslokarna. Hur känns det att vara i denna final, Klara? Ja, det känns jättekul. Är du en riktig tävlingsmänniska? Ja, egentligen så är jag väl kanske det. Hur blir du om du mot all förmodan förlorar någonting, Klara? Bitter. Blir du liksom aggressiv och arg och så också som man ska ta skydd bakom djur? Nej, så kanske det inte är. Men... Mattias, vågar stå kvar bredvid dig? Ja, absolut. Då har vi det. Ja, precis. Vilka är dina styrkor i finalen, tror du, Klara? Jag får väl förlita mig på turen, kanske. Det är bra. Jo, nu är vi ju sugna här på att veta, vad är det vi tävlar om för någonting? Ja, ja. Nej, fantastiska priser. Förutom pokal naturligtvis och pokaler. Så kommer ju första priset är ju ett underhållsavtal med ett värde upp till 80 000 kronor. Och inte bara det, man kommer också att få vinna saker ur Scania Branding Products till ett värde av 3 000 kronor som första prisvinnare. Det är ju helt fantastiskt. På andra plats, ett underhållsavtal till ett värde av 40 000 kronor och Scania Branding Products till 2 000 kronors värde. Mm. Och som tredje pristagare i superfinalen så har man ett underhållsavtal till ett värde av 20 000 kronor och Scania Branding Products till ett värde av 1 000 kronor. Så det är helt fantastiska priser. Verkligen. Då känner vi oss redo, va? Absolut. Låt oss bara precis kasta oss rakt in i finalen. Det som händer nu är alltså att vårt wildcard Klara ska möta den som hade lägst poäng in i finalen, nämligen Patrik. Och den som får flest poäng här kommer att vinna en plats i vadå, Jon? Superfinalen. Så är det. Sitter säkert många där hemma gröna av avund och undrar hur man lyckas lägga rabarber på det här wildcardet. Vad är det här wildcardet för någonting? Jo, men för att skapa lite extra spänning nu inför superfinalen så arrangerade en extra tävling där man faktiskt kunde vinna den här wildcard-chansen direkt in i superfinalen. Ja, det är ju supergött. Klara, känner du redo inför det här kvalhitet? Jajamän. Patrik också på hugget? Jag är på hugget. Reglerna i den här kvalhitet är att vi kommer att visa bilder och ställa en fråga. Finalisterna trycker på knappen. Har man rätt får man poäng. Har man fel så får motståndaren poäng. Och den som har flest poäng får alltså finalplatsen i superfinalen. Där har vi det. Här kommer första frågan och då undrar vi, vad är det vi ser på bilden här? Det är Patrik som är först på knappen. Ja, det är ju manöverknapp till bakoverlyft. Ja, det är faktiskt helt korrekt. Poäng. Det är 1-0 till Patrik. Vi glider rast vidare och undrar, vad visar bilden som vi ser nu? Det är Patrik som är snabbast. Ja, det är luftfilter. Jo, säger jag. Helt korrekt. Det är poäng där. Det är 2-0 till Patrik. Ny bild, nya möjligheter, Klara. Vad visar bilden som vi ser nu? Patrik? Bränslefilter. Det är tyvärr fel. Det är ett oljefilter. Det var ett oljefilter och det innebär att det nu står 2-1 mellan Patrik och Klara. Vad visar bilden här? Vad är detta för någonting? Det är Patrik som trycker. Jag kommer att chansa på en vattenpump. Ja, det är faktiskt korrekt. Vattenpump, kylvätskepump. Det är poäng till Patrik. 3-1 i tävlingen. Vi går in på nästa bild och vi undrar, vad visar bilden här? Vad är det vi ser för någonting på denna bild? Hade du kunnat, Jon? Ja, det hade jag kunnat. Känner ingen press. Rätt svar var? Bränslefilter. Bränslefilter. Jag kan erkänna att jag hade heller inte kunnat den. Okej, ny bild. Vad visar den här bilden som vi visar nu?
Det är Patrik som är först. Ja, det har vi det här partikelfiltret. Partikelfilter säger... Helt korrekt. Och det är poäng alltså. 4-1 till Patrik. Nästa bild. Vem är det vi ser på bilden nu? Vad fan får vi för pengarna? Har han sagt till exempel. Och sagt många andra saker också naturligtvis. Men Patrik trycker först. Ja, då är det väl Wallenberg då. Wallenberg. Det är tyvärr fel svar. Det här är en av våra tidigare vd:ar Leif Östling. Leif Östling alltså vd för Scania 94-2012. Rutinerat av Klara att hålla på hanen där. Det är nu reducerat 2-4. Poäng till Klara alltså. Eftersom det var fel av Patrik. Då går vi in på nästa fråga. Vad heter Scania-konceptprodukten som kommer här? Vad heter denna? Och där är tiden ute och då undrar vi Jon, vad heter denna egentligen? Ja, det här är faktiskt ganska svårt skulle jag säga. NXT, det är alltså en självkörande buss. Hoppla hoppla, kan du köra var som helst? Ja, i princip vart som helst. Har du sett någon sån på gatorna i Luleå och Klara? Nej. Inte en kanske. Okej, vi tar en bild till och då undrar vi. Vad heter Scania-konceptprodukten som kommer här? Fem sekunder kvar. Klara och Patrik, vad är detta för någonting? Ska vi chansa? Det skulle vi icke. Rätt svar var alltså. AXL, och det är då en hyttlös självkörande lastbil för anläggning som man kan se här. Och det visade sig vara den sista bildfrågan och vi har ett slutresultat i kvaltävlingen och det blev Klara 2 poäng och Patrik 4 poäng. Det innebär alltså att Patrik tar ett älgakliv rakt in i superfinalen. Jon, hur summerar vi denna bildfråga? Det är fantastiskt spännande. Jämnt ända in i det sista. Verkligen, allt kunde hända. Klara, du hade ju en defensiv taktik. Var det en taktik från början? Ja, jag vet inte fan. Men det var ganska svårt, Jon. Ja, det var ju svårt. Så då kommer vi alltså tacka dig så mycket för detta, Klara. Klara, stort tack. Bra jobbat att ta sig hela vägen hit. Lycka till med betongstråket nästa vecka. Och nu, mina vänner, så går vi rakt in i superfinalen. Maxpuls direkt från början alltså. Nu känns det som att vi måste lugna ner oss en knutta. Och den första tävlingen i superfinalen, det behöver en Nina, Nina, Ninanna, Ninina, Nina, Nina. Det handlar nämligen om en saga. Precis! Jon har skrivit en saga om Scania. Så du kan gå och sätta dig i din sköna fåtölj där. Och då kommer det funka så här att Jon läser den här sagan. Men kommer ha 5 stycken luckor i texten. Och då ska deltagarna fylla i dessa luckor på era tavlor. Och när han är färdigt så kommer jag att repetera de här luckorna en gång till. Så om man missar någonting, känn lugnet. Sitt lugnt i hytten på den vänster. Är vi med på detta? Jajamän. Perfekt. Jon, har du härklat ur dig och är redo för sagan? Jajamän. Då åker vi. Varsågod, Jon. Sagan om Scania. Det var en gång för länge sedan ett företag som grundades år 1900 och som kom att heta Scania. Företaget grundades i och ursprungligen tillverkade man. Visste ni förresten att Scania är det latinska namnet för och Scanias symbol har alltid varit Skånegripen. Scania slogs den 1 januari 1911 samman med den 1891 grundade järnvägsvagns- och biltillverkaren Vabis i Södertälje. I det nya bolaget hamnade utvecklingen och tillverkningen av motorer i Södertälje tillsammans med biltillverkningen och lättare lastbilar. Planen var att växa och produktionskapaciteten utökades och en serviceorganisation över hela Sverige började utvecklas. En väldigt viktig person för företaget var Scania Vabis chefskonstruktör August Nilsson
som bland annat utvecklade motorer och tog patent på en 1948 blev Scania Vabis generalagent för Volkswagen i Sverige. Vilket blev en viktig del när bolaget byggde ut sitt återförsäljarnät. De kommande åren växte Scania Vabis snabbt och exporten ökade från 17% till 70% av tillverkningen. I nutid är ett av Scanias stora syften att leda förändringen mot mer hållbara lösningar samtidigt som man bibehåller kunders lönsamhet. Arbetet som görs har uppmärksammats genom att Scania bland annat toppar svensk hållbarhetsranking samt att Scania har blivit utsedda till Sveriges mest hållbara industriföretag i studien Sustainable Brand Index Business to Business. Att nå klimatmålen som sattes upp i Paris 2016 om att kraftigt begränsa utsläppen och växthusgaserna kräver stora satsningar och Scania har här siktat högre än någon annan tillverkare. Ett tydligt bevis på detta är även den nyss lanserade nya motorplattformen Super och dess uppdaterade drivlina, vilket är den största satsningen sedan Scanias stora lastbilsprogram 2016, som ger en bränslebesparing på upp till procent. Vilket inte bara gynnar miljön utan ger mer över i plånboken vad gäller minskad bränsleförbrukning för Scanias kunder. Jon alltså, vilken sagolätt. Tycker vi är Jon en liten... Bra jobbat där. Repetition är som bekant lärdomens moder. Det är 5 ord vi söker, det är 5 poäng som står på spel. Kändes det här klurigt, Erik? Ja, lite grann. Lite grann. Mattias? Ja, det var inte klockrig. Inte helt så. Vad säger Patrik? Ja, det var inte helt lätt, nej. Nej. Ska vi bara precis göra det och vända upp våra skyltar? Let's do it. Då har vi alltså Erik här, då har vi alltså Malmö, vi har järnvägsvagnar och vi har Skåne. Vi har Malmö, cyklar och Skåne och längst ut så har vi då alltså Skåne, Malmö. Vi har järnvägsvagnar och vi har Skåne på trean där. Om vi vrider på andra sidan så hittar vi, vad då för något på ditt första ord, Erik? Stöd axellyft. Axellyft, 8%. Vi har turbo och 8% hos Mattias. Och längst ut hos Patrik så har vi en lucka där. Och på 5:an så står det 8%. Vad säger vi om pågarnas svar? Ja, det var en hel del rätt faktiskt. På fråga nummer 1 så är svaret Malmö. Precis. Man tillverkade cyklar. Yes. Cyklar är alltså fråga nummer 2. Och Scania är det latinska namnet för Skåne. Sen så var det så att August Nilsson utvecklade ju motorer och han tog också patent på en förgasare. Och både miljöbesparing och bränslebesparing kan alltså vara hela vägen upp till 8%. Och det tror jag att alla tre faktiskt hade svarat helt rätt på. Där har vi det. Och med lite enkel huvudräkning här, Jon, så trollar vi fram ett resultat. Så 3 poäng till Erik, 4 poäng till Mattias och sen så tar vi då Patrik. 3 poäng då till Patrik. Då har vi alltså i ledning efter den första grenen i superfinalen så har vi Mattias med 4 poäng och sen har vi Erik och Patrik på 3 poäng. Då har vi alltså summerat upp den första deltävlingen i superfinalen. Mattias är i ledning. Filmfrågan funkar så här, att du kommer att titta på en film där det ställs 7 stycken frågor. Ni ska svara på några frågorna. Är det någonting man missar under filmen så får man ytterligare en chans efteråt när jag repeterar alla frågorna. Är vi med på detta, Patrik? Ja. Perfekt. Då säger vi rulla filmen. Hej, mitt namn är Dara. Nu har ni fått se hur jag jobbar. Kan ni svara på frågan
hur många dagar innan planerad service dyker upp Litsen hos mig som operatör. Kan ni svara vilka tre avtalstyper finns? Det finns ny tjänst i FMP som man kan skapa förrapport och skicka bild. Vad heter denna tjänst? Hej, Joel heter jag och jobbar som servicetekniker på Scania Kungens Kurva. Som ni kanske upptäckte så sitter inget utvändigt oljefilter på den nya växellådan G33. Så min fråga till er, var sitter den? Bland de nylanserade superkomponenterna så har vi FOU, Fuel Optimization Unit. Kan ni nämna en av de förbättrade egenskaperna? Förutom den berömda retarden så introduceras med super den nya tillsatsbromsen, CRB. Så min fråga till er, vad står CRB för och vad väger den? 7 stycken frågor. Vi kräver 7 svar och den kan ge totalt 7 poäng. Gick ju kvickt där så jag repeterar frågorna en gång till. Fråga nummer 1. Hur många dagar innan det är dags för en planerad service dyker leadsen upp hos Dara Aziz som är servicerådgivare? Hur många dagar alltså på första frågan? Fråga nummer 2. Om något oförutsett hände så skulle man via denna nytillkomna tjänst via FMP, Fleet Management Portal, skapa ett felrapport med bild som kan skickas med vid nästa servicetillfälle. Vad heter denna tjänst? Vad heter tjänsten? Är ni klara? På fråga nummer 3 kan ni svara på vilka 3 avtalstyper som finns. Kan ni svara vilka 3 avtalstyper som finns? Här inför fråga nummer 4 så skulle jag vilja be dig, Jon, hämta det vi frågade om. Ska vi se här lite grann. Ja, visst, på fråga nummer 4 alltså, då har vi då det här oljefiltret. Och det vi undrar är alltså var det sitter någonstans. Så är det. Fråga nummer 5. Bland komponenterna till den nylanserade Scania Super har vi komponenten så har vi FOU, Fuel Optimization Unit. I filmen så såg ni servicetekniken Joel berätta om egenskaperna hos denna. Nämn en förbättrande egenskap. Kan du flera så blir det naturligtvis en guldstjärna. En förbättrande egenskap på fråga nummer 5. Är man riktigt duktig så kan man få en liten bild och så kommer Jon ta med sig den bilden hem och ha på sitt nattduksbord. Fråga nummer 6. Förutom den berömda retardern så introducerades med super ytterligare en tillsatsbroms, nämligen CRB. Och då undrade vi ju, vad står CRB för och hur mycket väger den? Vad står CRB för och hur mycket väger den? Vi kan väl avslöja att den väger mindre än jag och Jon gör tillsammans. Ja, det är korrekt faktiskt. Ja. Det är korrekt. Det är på marginalen. Det är på marginalen. Det hade vi de här frågorna alltså. Ni som har slagit på, ni är alltså varmt välkomna till Scania
Quiz Trophy. Och vi har alltså tre karslokar i superfinalen. Det är Patrik, det är Glomträsk Stolthet Mattias och det är Borlänges Finest Erik som står här nu och sliter sitt hår över frågorna i filmfrågan. Jon, var det klurigt? Ja, det här är faktiskt lite klurigt tycker jag. Det är väldigt tufft. Det är ju en helt ny lanserad drivlina. Kanske inte helt känd för alla. Så det finns en hel del klurighet i de här frågorna. Så är det. Men vi vet ju att vi har ju de skarpaste av hjärnor här bakom pultarna. Och det ser ut nu här som att vi har svarat färdigt. Erik håller på att skriva det sista lilla här. Det är dags att vrida upp tavlorna. Vi börjar med Erik här som har svarat vad för något kul. 30 dagar. 30. Och ettan uppe på Patrik. Tack. Och sen har vi vad Erik på två? Procare. Och sen har vi grönt kort, underhållsavtal och så plus 84. Ja, tack. Och sen har vi då på fråga nummer 4. Oljefiltret sitter ner vid tråget. Tråget på fråga 4. Och på femman har vi... Jag tror att du kommer få samma förhållande med diesel och AdBlue-nivå. Och på 6A. Compressor brake. Och jag tror den väger 8 kilo. 8 kilo. Då har vi det. Då går vi över till C-ledaren Mattias som på fråga nummer 1 har svarat vadå? 7 dagar. 7 dagar. Fråga nummer 2. Nej, kan jag inte. Där är det en boom. Och på fråga nummer 3. Ja, där är jag skriver grönt kort, underhållsservice och underhållsservicebro. Yes. Mm. Tack. Och så vrider vi på griffeltavlan och där hittar vi på fråga nummer 4. Där jag svarar på ramen. Japp. Och nummer 5. Ja, där jag skriver att han kan suga allt bränsle ur tanken så du kan utnyttja hela volymen. 6A har vi. Compression retarder brake. Ja. Och fråga nummer 6B. 24 kilo. 24 kilo. Ja. Sen går vi över till de värmländska skogarna och där hittar vi på fråga nummer 1. Vad då Patrik? 7 dagar. 7 dagar. Ja. Fråga nummer 2. Den har jag inte svarat på. Så är det. Fråga nummer 3. Där har jag skrivit grundkort, drivlinavtal och serviceavtal. Fråga nummer 4. Där har jag svarat vid luftfiltret utan någon aning. Mm. En bra chansning. Mm. Fråga nummer 5. Att han ger rätt bränsleflöde. Yes. Och nummer 6A. Comp brake har jag bara skrivit. Det är något ytterligare, det misstänker jag. Mm. Och på 6B? 11 kilo. 11 kilo. Alla hade ju lägre än vad vi väger tillsammans. Ja. Delsäger var där. Det var snällt då. Ja, det var det verkligen. Ja. Rätt svar var ju, ska vi dra dem också? Ja, vi ska dra de rätta svaren och jag vill gärna att ni vänder upp 1-3. Så börjar vi där så ska vi se och summera poängerna. Fråga nummer 1, hur lång tid innan en planerad service som leadsen dyker upp? Rätt svar är 14 dagar. Och då hade vi ett svar på 30 och två på 7. Så tyvärr ingen med rätt poäng där. Sen hade vi fråga nummer 2 om vad tjänsten heter som man kan använda sig av. Till exempel att skicka in en felrapport vid nästa servicetillfälle. Den heter Scania Fleet App. Och det var inte ett svar som vi fick utav någon. Så där är det ingen poäng till någon. Fråga nummer 3. Där är det så här att det krävs alltså att ha rätt på alla tre för att få poäng i frågan. Den är ju alltså lite klurig då. Och det är då så att underhålls- eller tillsynsavtal, det är en avtalstyp. Sen har vi drivlinjeavtal, det är en annan typ. Och så har vi ett tredje som heter grönt kort. Och då vet jag att grönt kort fanns med på alla tre. Drivlinjeavtal fanns med hos Patrik, men tyvärr inte underhålls- och tillsynsavtal, utan du hade svarat serviceavtal. Tyvärr så kan vi inte ge rätt för det. Så där var det då ingen poäng för någon av deltagarna.
Man undrar ju apropå avtal. Alltså man vill ju varje tävling så vill ha lite breaking news. Aha, finns det något nytt på temat avtal som vi kan lansera här och nu? Ja, det finns det faktiskt. Vi håller på och jobbar med ett helt nyutvecklat avtalserbjudande. Och vi planerar att lansera det här under hösten. Och det kommer att bli ett flertal förbättringar för alla kunder. Bland annat ett modulariserat erbjudande. Det kommer att bli lättare att matcha för varje kunds behov. Så att en hel del mycket bra grejer i det. Okej, vi går vidare här alltså till fråga nummer 4. Det hade vi alltså ett oljefilter och frågan är var den sitter någonstans. Ja, det här är ju då oljefiltret för växellådan G33. Och den sitter då inbyggd i växellådan. Så det här filtret sitter inuti växellådan. Och jag tror inte att någon hade svarat det. Utan det var vid luftfiltret, det var på ramen och det var i tråget. Och tråget här associerar jag med motorn. Så tyvärr inget rätt för någon av deltagarna på den frågan. Nej, domaren är stenhård, så är det. Yes. Och sen hade vi då fråga nummer 5. Fråga nummer 5 är också, tycker jag, en spännande innovation från Scania. Men det är en svår fråga. Och den handlade ju om att man skulle kunna nämna minst en. Nämner man fler får man guldstjärnor. Mm. Egenskaper som man får med den här nya Fuel Optimization Unit, FOU. Och bland annat så får man förbättrade vattenavskiljande egenskaper. Det sitter ett vattenseparationsfilter, väldigt lättåtkomligt. Det finns också en automatisk avluftning på den här enheten. Och det är också så att man kan använda mer utav bränslevolymen. Och då är det så här att jag är säker på att hos Mattias så kom det ett svar om att man faktiskt kunde använda mer av bränslet. Och det är ju faktiskt helt korrekt. I övrigt så tror jag inte att någon hade svarat någon av de här egenskaperna. Poäng till Mattias där alltså. Yes. Och sen hade vi den sista frågan, fråga nummer 6A. Och då undrar vi ju, vad står CRB för? Ja. CRB är ju då en ny tillsatsbroms som kommer med den nya motorn. Supermotorn. Och det står för Compression Release Brake. Compression Release Brake. Och jag tror inte att vi hade det fullständiga namnet hos någon av tävlande. Och den väger 7 kilo. 7 kilo är det alltså. Ja. Kan man sätta, jag brukar åka mycket rullskidor men har så himla svårt att stanna. Ja. Det är liksom helt omöjligt. Ja. Kan man koppla in en sån här CRB på dem tror du? Ja, det hade varit coolt men jag tror inte det faktiskt. Vi får kolla med innovationsteamet. Vi tackar och konstaterar att Mattias tog en pinne till. Nu ska vi tävla i drivlinor. Och då kan ni få vända upp de här bilderna. Och tävlingen går ut på att placera ut rätt ord på rätt plats. Och här kan man få maximalt 5 ord. Ni får en minut på er. Och tiden, den börjar igenu, men nu! Är detta en svår tävling, Jon? Ja, den här är också lite vansklig faktiskt. Men kanske lite lättare än den förra. Utifrån att här har vi ju faktiskt gett de rätta namnen på komponenten. Så här är kanske lite enklare. Kan det är en oerhört jämn final måste man säga. Ja, fantastiskt. Det allt kan fortfarande hända. Ja, jajamän. Mm. 3, 2, 1. Och där är tiden ute och vi vrider om tavlorna. Då kallar vi in den enväldige domaren Jon. Ja. Och på plats här för att rätta den här drivlinan. Varsågod. Ja. Nej, men då kan vi se här att ettan bränslefilter är helt korrekt. Tvåan, där har Erik satt motorstyrenhet. Det är också korrekt. 3, ljuddämpare till luftkompressor. Helt rätt. 5, retarder. Perfekt, också rätt. Och därmed 4, axelväxel, också helt korrekt. Full pott för Erik! Mm. Vi går över till Patrik.
som krigade sig in i finalen genom att besegra wildcardet Klara. Hur ser det ut för Patrik, Jon? Ja, är det spännande. Patrik har satt på ettan, bränslefilter, korrekt. Två, motorstyrenhet, också det korrekt. Tre, ljuddämpare till luftkompressor, helt korrekt. Fyra, axelväxel, korrekt. Och då med femman, retarder, helt korrekt. Alla rätt. Full pott, Patrik. Så är det. Och sen har vi då alltså ledaren Mattias. Låt oss rätta denna rad. Mm, vi gör det. Ett, bränslefilter. Det är ju då helt korrekt. Två, motorstyrenhet. Också det rätt. Tre, ljuddämpare till luftkompressorn. Korrekt. Fyra, axelväxel. Också korrekt. Och därmed också korrekt på fem, retarder. Även här alla rätt. Fantastiskt. Alla rätt för alla tre deltagarna. Mattias, om inte förr så måste väl bli läge nu att få en liten, liten artikel i antingen mil eller trailer. Ja, det kan väl eventuellt bli så. Vi tackar mycket för tävlingen. Driv linan och gå rast vidare. Vem som kan titulera sig svensk mästare i Memory Match, Scanias version, det vet vi om ett par minuter. Jon, är detta en svår fråga? Ja, den här skulle jag säga är lite klurigare. Här gäller det att ha Essen i rockarmen. Jonas von Essen. Reglerna blir att man ska matcha ihop rätt bokstav med rätt hytt. Och ni kommer att få 20 sekunder på er att lösa den här uppgiften. Är det okej? Okay? Ja. Perfekt. Då säger vi på edra platser. Färdiga. Memory matcha. Då är de igång här alltså, Jon. Ja. Och jobbar förbilt. Yes. Det är ju extremt jämnt alltså. 10. 8-8. Allt kan hända. Ja, allt. Det är fortfarande helt öppet. Helt öppet. Man kan säga att alla har liksom minst ett finger på pokal. Ja, det skulle jag påstå. 3, 2, 1. Där är tiden ute och vi ber er lägga ner era pennor. Och det är dags att rätta det här. Det var, gick kvickt det här, Jon. Jaha, jag hade inte klarat på den där kortaste tiden. Nej, det var snabbt. Ja. Vi ber Erik vända upp sin griffeltavla först. Ja. Hur många rätt fick vi ihop där? Då fick vi ihop 2 rätt utav 5 möjliga. 2 rätt för Erik. Vi går över till Patrik och ber honom visa sitt resultat. Då ska vi se. Ja, och då kan jag se att då har Patrik också 2 rätt. 2 rätt för Patrik också. Och ja. Då går vi till Mattias som leder tävlingen än så länge. Jaha, ja, men då är det så här att då har faktiskt också Mattias, nu ska jag se här. 1, 2. Han har svarat 3 rätt faktiskt. Ja, 3 rätt till Mattias. 13 poäng till Mattias. Kommentar till poängställningen. Ja, nej, men det är ju som vi sa här under tävlingen. Allt är öppet fortfarande. Det är otroligt spännande det här. Det är närvarande utanpå. Man kan ta på stämningen här inne i studion. Vi går rast vidare till nästa deltävling. ...1956 så uppfann Betty Nesmith Tippexen. Och nu, 66 år senare, tänkte vi låna denna uppfinning för att skilja agnarna från vetet genom att spela tävlingen Tippexa. 7 stycken poäng som står på spel här kommer att ha Tippexat bort. 7 stycken ord. Ni ska fylla i luckorna. Är vi med på tävlingsreglerna, Erik? Jajamän. Perfekt. Ska vi kasta loss? Då kör vi. Scania Super, en hyllning till Scanias arv. Namnet Super på den nya motorplattformen valdes som en hyllning till Scanias arv beträffande förbränningsmotorer. Namnet myntades och introducerades 1961 och har med tiden kommit att bli synonymt med starka, bränsleeffektiva Scania-motorer. Första gången Super-namnet användes var för att markera introduktionen av överladdning med hjälp av turbo som ett tillval för den raka, sexcylindriga
10-litersmotorn som satt i de legendariska Scania L75-lastbilarna. Ett stolt namn att bära och synnerligen passande för denna toppresterande motorfamilj. Verkningsgraden för en supermotor ligger runt procent. Ni ska alltså svara hur många procent som verkningsgraden för en supermotor ligger på. Nivåer som brukar vara utom räckhåll för förbränningsmotorer. Nästa fråga. Den nya Scania supermotorn är konstruerad för perfektion och ger en total bränslebesparing upp till procent. Vi söker procenten även här, alltså på fråga nummer två. Total bränslebesparing upp till antal procent, vilket innebär att den är redo för alla tänkbara utmaningar i transportbranschen det kommande decenniet. Fråga nummer tre. VRS är ett begrepp som Scania använder sig av för produkter och tjänster för efterfordon och påbyggnationer. Men vad står förkortningen för? VRS. Nästa fråga är en bildfråga. Fråga nummer 4A. Jag skulle börja titta på bilden och svara på A. Med vem sammankopplas den här specialbyggda Scania? Med vem sammankopplas den här specialbyggda Scania? Och på B. Vad heter den? På A. Vem sammankopplas den specialbyggda Scania? Och på B. Vad heter det? Och här kommer ytterligare en bildfråga. Nedan här på den här bilden så ser ni ett 12-axligt ekipage. En Scania R 770, 8x4, stjärna 4 med sidotippande flispåbyggnationer från Ope Höglunds. Det minskar vägtransporterna med 30%. Detta fordon är störst i Europa. På A. Hur långt är det? Svar i meter. På B. Vilken max bruttovikt är det på? Vilken max bruttovikt är det på? Svara i ton. Flika in att det är ju mer än vad du och jag väger tillsammans. Ja. Det får vi ändå vara ärliga med. Ja, det är. Och fråga nummer 6. Vad kallas den här funktionen i förarinstrumentet som hjälper föraren att köra mer ekonomiskt? Med andra ord, vad står det bakom det vi har tippexat bort på bilden? Vad står det bakom det vi har tippexat bort på bilden? Söker vi svaret på fråga nummer 6. Då drar vi ett streck i denna tävling Tippexa och vi ska rätta de här raderna. Vi börjar med Erik. Varsågod och vrid upp tavlan här. Jon, take it away. Ja, då tar vi det här också. Och på fråga nummer 1, Erik, har du svarat 50%. Och det är rätt. Det är helt korrekt. Och på fråga nummer 2, vad har du svarat där? 5%. Det är ju tyvärr fel. Det är 8% som är rätt svar. Och då ska vi se fråga nummer 3. VRS, vad har du skrivit där? Virtual Real Scania. Okej, det kan jag tyvärr inte ge rätt för. Det är Vehicle Related Services som ska vara det rätta svaret. Och då tittar vi på fråga nummer 4A. Vad har du skrivit där? Jag har skrivit Svempa. Ja, det är korrekt. Och B? Nordic Frost. Okej, det är B är tyvärr fel. Svempa rätt och B är fel. Det heter Frostfire. Och då tar vi fråga nummer 5. Du har svarat 38 meter. Ja, på A. Hur långt det är. Och B, max bruttovikt. 100 ton. Okej. Det här var ju fantastiskt. Det var nära faktiskt på både A och B. Det är 34 meter långt och det är 98 ton. Så tyvärr inga rätt där, Erik. Och då hoppar vi till fråga nummer 6. Vad var det vi hade tippexat bort? Svarar jag, kör tips. Det är faktiskt helt korrekt, Erik. Så där blev det rätt.
3 poäng alltså till Erik. Och han kan möjligtvis knappa in här på Mattias som just nu har ledningen. Vi går över till Patrik och ber dig vrida upp griffeltavlan. Ja. Mm. Och då ska vi se här då. Fråga nummer 1. Då har du svarat Patrik. 50%. Ja, och det är ju helt korrekt. Och tar vi fråga nummer 2. 5%. Och det var ju då tyvärr fel. Det var 8% som var rätt svar. Trivlinan, va? Ja. Men det var 8% vi sökte faktiskt. Ah, okay. Ja. Och då har vi VRS-begreppet. Vehicle-related services. Vad har du skrivit där? Ingenting. Ingenting. Då var inte det korrekt. Då ska vi se här på fråga nummer 4A och B. A, vilken förknippas den här bilen med? Svampa. Det är korrekt. Och B. Frostfire. Frostfire är också helt korrekt. Och då har vi fråga nummer 5. Ja. Och då var det 5A. Hur långt är fordonet? Jag skrev 32 meter. Ja, det var ju väldigt nära också. Det var ju 34 som var rätt svar. Och max bruttovikt var? Ja, 90 ton gissar jag på. 90 ton. 98 var ju det korrekta svaret. Ja. Ja. Och då har vi fråga nummer 6 kvar. Vad hade vi tippexat bort? Körtips. Det var ju alldeles rätt. Alldeles rätt. Och då hade vi fått ihop. Hur många rätt fick vi ihop där, Ola? 4. 4 rätt. 4 poäng till Patrik. Ja, vad bra. Och han biter ifrån här och har nu 14 poäng och leder tävlingen. Men vi har ju inte rättat Mattias än. Nej, så han har ju fortfarande möjligheten att distansera finalisterna. Mm. Då ber vi Mattias vrida upp här och vi läser vad då, Jon? Ja, då ska vi se. Fråga nummer 1, vad har vi svarat där? 50%. Det var ju helt korrekt. Och fråga nummer 2, vi sökte ju alltså 8%. Ja, jag svarade 6. 6. Då var inte den rätt. Då har vi fråga nummer 3. Vad står VRS-förkortningen för? Inget svar. Inget svar. Vehicle Related Services var det vi sökte. Då har vi fråga 4A. Vem sammankopplas den här bilen med? Svampa. Svampa. Och B, vad heter den? Frostfire. Frostfire, helt korrekt. Sen har vi fråga nummer 5. Och då har vi A, hur lång? 34 meter. Ja, det är ju alldeles rätt. Och max bruttovikt? 98 ton. Ja, det är också korrekt. Helt rätt. Och sen ska vi se då, fråga nummer 6. Vad var det vi hade tippexat över? Ja, där skrev jag Eko. Just det. Och vi sökte körtips. Mm. Jag summerar upp Mattias till att ha fått inte mindre än 5 poäng. 5 poäng. Och han tappar ju ledningen en liten stund där, men nu återtog han den och har nu alltså 18 poäng. Snyggt jobbat Mattias. Vilken tävling alltså. Erik 13 poäng, Patrik 14 och Mattias 18. Men nu ska det avgöras. Då är det alltså dags att avgöra Scania Quiz Trophy 2022. Reglerna här i avslutande tävlingen som heter Närmast vinner är på följande sätt. Vi kommer att ställa en fråga. Den som kommer närmast rätt svar får 1 poäng. Och har man exakt rätt så får man 2 poäng. Då är man redo? Jajamän. Perfekt. Då kör vi helt enkelt. Närmast vinner. Green Truck är ett tyskt årligt presstest som kan betraktas som ett inofficiellt VM i låg bränsleförbrukning och transporteffektivitet för långtradare. Hur många år i rad har Scania tilldelats detta pris? Närmst vinner. Hur många år i rad har de tilldelats detta pris? Har andra finalister skrivit? All right, då ber vi er vrida om era tavlor. Rätt svar, vad är det, Jon? Det är fantastiskt. Det är 5 år. Och hela gänget har skrivit 5! Så det är 2 poäng till allihopa alltså. Ja, det är fantastiskt. Det är helt otroligt. Vi kastar oss över nästa fråga där premissen är närmast vinner. När det oväntade händer, tack vare Scanias omfattande servicenätverk är du aldrig långt ifrån en verkstad om du skulle få problem ute på vägarna. Hur många verkstäder ingår i detta servicenätverk i Sverige? Hur många verkstäder ingår detta servicenätverk i Sverige? Var god
skriv på griffeltavlan. Då är tiden ute där. Det är dags att vrida om tavlorna. Rätt svar är vad då, Jon? Det är 95 verkstäder. 95 verkstäder. Och det är då alltså närmast vinner. Så vem plockar hem ett poäng i den här tävlingen, Jon? Ja, vi måste se här nu då. Vi har alltså 29 ifrån på Mattias. Och sen så har vi då... Ja, Mattias är faktiskt närmast. Erik och sen Patrik. Så att Mattias närmast. Mattias, han rycker i toppen och har nu 21 poäng. Patrik har 16 poäng och Erik, han har 15 poäng. När vi ger oss i kast med fråga nummer 3. Hur många reservdelar har Scania i lager? Hur många reservdelar har Scania i lager? Hur många reservdelar har Scania i lager? Då kan ni vrida om era griffeltavlor. Närmast vinner. Är det någon som har prickat rätt, Jon? 100% rätt? Nej, det är faktiskt ingen som har prickat 100% rätt. Vi har 130 000 stycken artiklar i lager i vårt centrallager i Belgien. Och då tittar vi på vad svaren är. Det är 11 000, det är 28 403 och det är 42 000. Och Patrik med 42 000 är alltså närmast. Patrik är närmast och det ger honom ett poäng. Och han har nu 17 poäng och bara 4 poäng bakom Mattias. Nästa fråga, den lyder. Med hjälp av Scanias luftfilter, med hur många procent renas luften som kommer in i motorn? Med hjälp av Scanias luftfilter, med hur många procent renas luften som kommer in i motorn? Här kan man också skriva decimal. Med hjälp av Scanias luftfilter, hur många procent renas luften som kommer in i motorn? Då kan ni vrida upp griffeltavlorna. Vi har... ett resultat här. Vad är rätt svar, Jon? Ja, nej, men det här är kul. Det är, rätt svar är alltså med över 99,9% effektivitet. Och vi har, Patrik har svarat 90. Och sen har vi faktiskt både Mattias och Erik som har svarat 99,9. Helt på pricken vad vi efterfrågade. Det är fantastiskt. Erik, helt rätt. Mattias, helt rätt. Och Patrik var ju också nära, får man ju säga. Ja. Ställningen just nu alltså är ju att Mattias har 23 poäng. Erik och Patrik har 17 poäng var. Det är ju hyfsad effektivitet alltså. Ja, nej, men det är väldigt effektivt, det måste man ju säga. Men det är också otroligt viktigt naturligtvis. Vi vill ju inte ha in partiklar i våra motor, för då kommer ju naturligtvis liksom driftsäkerheten att påverkas och risken för oplanerade stopp ökar. Så att vi har fantastiska luftfilter. Okej, låt oss kasta oss rakt över nästa fråga. Vi undrar, hur ofta uppdateras planerna i ett flexibelt underhåll för att du hela tiden ska vara säker på att få rätt underhåll för just din drift? Hur ofta uppdateras planerna i flexibelt underhåll för att du hela tiden ska vara säker på att få rätt underhåll för just din drift? Då kan ni vrida upp griffeltavlorna. Och då har vi lite olika svar här. Vi ser ju alltså hur Patrik har skrivit var sjunde dag. Mattias har skrivit var 30:e minut. Och Erik har skrivit varje dag. Närmast minnar. Hur ser det ut? Ja. Nej, och då är det så här att svaret vi söker är veckovis. Och då är det ju faktiskt så att Patrik, han har svarat precis rätt. Jag menar var sjunde dag. Det är veckovis. Så att det är helt rätt faktiskt. Patrik får alltså 2 poäng där och har nu 19 poäng. Mattias 23 och Erik, han har 17 poäng. Då är vi framme vid den sista frågan på den här tävling. Ja. Och då undrar vi. Hur lång tid tar det att ladda en el-lastbil med 9 batterier från tomt till 80%?
Hur lång tid tar det att ladda en ellastbil med nya batterier från tomt till 80%? Snabbt klara där. Då kan ni vrida upp era griffeltavlor. Vi har lite olika svar. Jon, du får guida oss i detta. Ja, men här återigen så förundras jag över hur kunniga våra deltagare är. Det är så att rätt svar är 100 minuter. Och det har vi fått från 2 stycken av deltagarna. Och den tredje var också väldigt nära med 90 minuter. Så 1 timme och 40 minuter. 100 minuter tar det. Så är det. Och det innebär alltså att Erik får 2 poäng. Ja. Patrik kan landa på 19 och Mattias på 25 poäng. Vi har en vinnare, men vi kommer också behöva en utlagsfråga mellan Erik och Patrik som båda två landade på 19 poäng. Så vi kommer få en utlagsfråga mellan karslokarna på flanken. Mattias kan liksom börja andas och förbereda segertalet. Vi ska få en 2 av 3 också. Så här kommer alltså utslagsfrågan. Och då undrar vi följande. Scania blev för 3:e året i rad marknadsledande i Sverige. Hur många procent av nyregistrerade lastbilar i Sverige var av märket Scania? Vi söker ett procenttal och det går bra att fylla på med decimaler också. Hur många procent av nyregistrerade lastbilar i Sverige var av märket Scania 2021? Vi söker alltså ett procenttal. Då kan ni vrida upp här. Och då har vi alltså 48,7% har Patrik skrivit. Och Erik har skrivit 54%. Vem av dessa, är det någon som har skrivit helt rätt? Nej, det är ingen som har skrivit helt rätt. Då är det närmast vinner. Ge oss silvermedaljören i denna tävling. Ja, det här är otroligt spännande. 2375 Scanior registrerades 2021. Med det blev vi marknadsledare för 3:e året i rad. Och vi nådde en marknadsandel av 44,8%. Vilket innebär att silverpengen går raka spåret till Värmland. Stort grattis Patrik. Mycket stort grattis också. 3:e medalj av över 4000 som var med från början. Grymt bra jobbat. Podierna uppåt. Upp med podierna och fram med Mattias. Vilken man! Härligt. Han klarade. Det är imponerande alltså. Ja, tack. Ja, riktigt imponerande. Alltså, hur är det att vinna den här tävlingen? Jag har ju aldrig gjort det förut. Det är ju helt fantastiskt. Och ingen annan har ju heller gjort det. Eller hur? Hur ska du fira detta då? Ja, vi ska ju börja med att fara ut och äta i alla fall. Ja. Och sen får vi väl se. Ja, det låter bra. Mikaela delar ut priserna här till silver- och bronsmedaljörerna så kan fylla på här glädjetåget. Jon, vad står du med? Pokal. Och sen naturligtvis prischecken, 80 000 kronor i underhållsavtal. Fantastiskt. Stort grattis Mattias. Ja, verkligen en sån kronasäker hälsning. Kommer du ha den här pokalen i hytten, undrar man ju? Nej. Det kommer jag inte. Var kommer du ställa någonstans? Ja, får nog bli i vardagsrummet till att börja med. Ja, det är ju helt fantastiskt. Stort grattis. Helt fantastiskt. Skulle du, alltså, liksom, är det någon så här avslutande ord? Vill du tacka någon? Vem var det som liksom, stämplade klart i ett lastbilskörkort där för liksom, x antal år sedan? Ja, han som gav mig Svante Vårdsjö heter han som gav mig lastbilskörkort. En gammal rallystjärn från Piteå på transport. Men sen har jag haft fina arbetsgivare och alltid fina arbetskamrater. Och bra grejer. Ja. Det är Max Puls här inne i studion. Jon, vad säger du om den här Scania Quiz Trophy? Alltså, man är helt slut. Ja, det är fantastiskt, fantastiskt. Och vilken avslutning med till och med liksom en skiljefråga här alldeles på slutet. Helt otroligt. Nej, jag är helt slut. Ja, och som domare och gammal hockeydomare, vad var tuffast? Döma ishockey eller döma den här finalen? Nej, det här var mycket, mycket tuffare. Det var ju stentufft alltså. Anspänningen och liksom, spänningen, hela spänningen. Alltså. Det levde hela vägen in i kaklet och vill bara avsluta med att tacka er som har tittat och alla er som var med i tävlingen från början. Över 4000 personer var med och tävlade och Mattias, han grep pokalen till sist. Vilka blir dina slutord här, Jon? Kör försiktigt där ute och ha det bra så ses vi. Hej då! Hej, hej! Det är gott att se. Bra, gott att se. Vi vill se. Heja Brage! Bang!